USA-forskare Frida Stranne, när du nåddes av det här beskedet, vad tänkte du då? Ja, det är en sak att vara president, en annan sak att driva en kampanj. Och det här som Mikael var inne på, att Donald Trump under hela sin kampanj menade att USAs stora engagemang i utrikespolitik skulle upphöra. Det är ett annat läge och han har en annan situation att hantera här. Jag har egentligen flera saker att säga om detta, därför att det här är en väldigt komplicerad konflikt att ge sig in i. Vi vet faktiskt inte idag helt säkert vilka som har genomfört den här attacken. Det är vanskligt, det är oerhört stora risker att ge sig in i den här konflikten som ju har pågått länge, och riskerna både för USA är enorma, men också för alla andra inblandade. Men han har ju skyllt det här på Obama, och att han genom att inte då agera när han hade satt en röd linje visade prov på dåligt internationellt ledarskap och svaghet. Och därför så kan vi nog ändå vänta oss att Trump själv vill stå för sina ord nu och tvärtom visa en styrka i sitt ledarskap, och det blir en prövning också för hans militära ledarskap, för det här är en mycket komplicerad konflikt. Men Frida, att han ändrar sig ändå så här fort, eller det här är en president som gick till val på att understryka att han inte tyckte om varken Irak eller Afghanistan-kriget som USA deltog i. Visserligen så beskyllde han Obama häromdagen då att ha varit för mjuk, men när Obama inte reagerade så har det kommit rapporter om, då stödde ju Trump det och sa att vi ska inte blanda oss i kriget i Syrien. Och nu, ganska snabbt, så skiftar han fokus. Har han tänkt igenom det han gör nu, eller hur ska vi tolka detta? Motsägelsefull är Trump i många sammanhang, och han har också en track record så här långt att ändra sig på ganska dramatiska sätt från en vecka till en annan. Och här har han uppenbarligen med hjälp av olika informationer alldeles klart tänkt om, och har av någon anledning nu valt att göra 180-gradig omsvängning och säga att han tänker agera emot Syrien. Och vad jag menar är bara att det är klart att vi inte vet ännu, därför att det kan hända mycket i den här frågan, men det blir ju oerhört svårt för honom att ha haft en väldigt höga tonläget gentemot Obama och kallat honom för svag på så många olika sätt, och sen själv då eventuellt då, om han inte skulle genomföra någon form av attack nu eller ge sig in i den här konflikten på ett nytt sätt för USA, så skulle han ju själv framstå som lika svag, och det skulle ju skapa en mycket komplicerad situation för honom. Och det är riskfyllt att säga någonting så här som han gör nu, även om den amerikanska underrättelsen kan ha informationer som inte vi känner till, så är det väldigt nära de här attackerna i tid, och det kräver ofta ett efterforskningsarbete att verkligen bena ut vilka som ligger bakom det här.